Berätta om livet i Thailand och matcherna. Liksom, hur länge bodde du där? Hur många matcher var du gick där ungefär? Och hur var hela den upplevelsen? Alltså jag har åkt fram och tillbaka då, som jag sa, sen jag var typ 10, 10 till 20 där. Och då har jag åkt fram och tillbaka. Så jag har kört, tränat där någon månad och sen gått några matcher. Åkt fram och tillbaka sådär. Sen när jag varit 18 ungefär började jag. Då var jag nere i 6 månader i sträck och gick en massa matcher där då. Bland annat på samma gala som Bokau. Så det var ganska stora matcher jag gick. Och det är väldigt roligt alltså. Det är som jag säger, MMA är grymt och det är tufft tycker jag. Men om du jämför med en thaiboxningsmatch i Thailand så tycker jag det du kan, jag brukar säga så här, du kan inte gå in i en sån match och komma ut utan att ha skadat dig någonstans. Så det är lite skillnaden tycker jag.